Okej, det här är vår trappuppgång med vikingaskeppet på två ställen. Och här är kära jag i vind, i glasrutan. Och nu ska vi ju se till att det blir ingen våld utförd idag här. För korporationen som har ockuperat de här fastigheterna och utger sig att vara fastighetsägare har planerat att sätta in elmätare i den här trappuppgången idag. Och jag ska försöka se till att det inte blir gjort. Att dessa vapensystem blir inte införda här. Det här är en gång där världens urfolksting har sitt säte. Och Haninge bostäder som heter Haninge bostäder AB, aktiebolag, som är börsnoterad. Och börsen är ju en global maffia som är helt kontrollerad av Rothschild, Rockefeller och andra, inklusive jesuitmaffian. De har ju planerat att göra den här trappuppgången till ett fängelse med ett nytt låssystem. Och under täckmantel elmätare införs fjärrstyrda vapensystem som är sammankopplade med HARP, världssystem. Lite spindlar här. Ja. Och AceCut och Louise har byggts ut i Sverige. Norr vid Kiruna och i Skåne. Jättestora anläggningar, det är de som är vädervapensystem. Varför det blir varmare och varmare på somrarna. Outhärdligt varmt, så våra skördar förstörs. Och de svagare med hälsan människorna till och med dör. Och bränderna anläggs med laservapen från skena. Och allt det kan vi se konsekvenser av i Kalifornien där det pågår massförstörelsen genom bränder som anläggs från skena. Det är krigstid. Sverige står i ett dolt krigsföring. Och här står jag på frontlinjen. Och vill se om montörerna kommer idag eller inte. För Eddie sa ju till mig att han kommer inte. Och det tror jag att han kommer inte att göra. Men det här företaget, Infometric.se, Infometric med C, de har ju många slavar de kan anlita, som har inte jag hållit ordet med. Som har ingen aning att de använder vapensystem. Och för det ljugs, det är ju dubbelt system, det kan användas också som elmätning. Och det
fjärrstyrda elektromagnetisk strålning skapande mekanismen här, som dolt och missförståndsskapande kallas elmätare. Den strålar ju elektromagnetisk strålning som gör människor runt den sjuka och infertila. Det är ett dolt massmordsvapen. Det helt enkelt kommer inte att finnas nästa generation. Det kommer inte att födas barn med. Vilket humant avrättningssätt skulle man kunna säga. Vad elegant krigsföring. Men nu ska vi kolla hur det blir idag. Det verkar väldigt tyst här. Redan i 10 minuter sen borde de börjat jobba här. Ska jag störa stackars Eddie? Ja, det måste jag göra. God morgon, Eddie. Hej. Ja, det är ditt och ert mig igen från Södra Ylvaväg 25. Det verkar, det är tyst nu. Det är ingen annan som kommer idag hit heller, eller? Var någonstans? Södra Ylvaväg 25, som vi pratade om igår. Ja, ja, jag vet. Det är ett fascistiskt bolag. De ignorerar urfolk, som du vet. Men är det du som kör fortfarande det här, eller har du ersatt dig med någon annan? Det är två inhyrda som kör. Så ni blir tre stycken? Ja, vi är tre stycken. Men jag är på Dalarna vägen i år. Okej. Och vilken tid ni kommer? På Södra Ljungvägen 25? Ja. Och är det ingen som är här? Är det ingen som är här nu? Nej, precis. Så, ja, det kan ju hända att de har ändrat sig, för vi har ju skickat in dokument till dem rätt sent igår på dagen. Det var vid femtiden. Ja, jag tror inte de är här. Så jag är ganska säker på att de inte har gjort det. Men kan du säga när ni kommer? Alltså, ni kommer jobba i trapphuset under hela dagen. Eller de kommer göra det. Så då, ifall vi träffar på dem, så är jag förmodligen på plan 7. På plan 7? Här redan nu? Tror jag. De ska, eller han och de behöver köpa snus på. Okej, men då går jag dit. Men det kommer ju sluta med att vi får kalla polisen. Så kommer det bli. Okej, men kommer du själv hit också? Ja, jag kommer förbi en stund och hämta material. Jag kommer inte jobba där ett tag. Jaha. Okej, men ändå, har du kollat de där webbsidorna? Ja, det sa mig ingenting. Ja, visst. Men det är på engelska, det är kanske svårt att förstå, och det är ju stora juridiska dokument som man måste ladda ner. Det är lite ovanför din tid säkert sådär direkt. Men i alla fall, jag skulle vara väldigt tacksam ifall du kan knacka på min dörr. Det är på andra våningen och det står på dörren D. Retoma. När du kommer hit. Okej. Så ska jag se vad de gör. Nej, men du sa ju att du kommer hit. Ja, jag ska bara hämta lite material. Det är ingen
Ja, och nu har du tilltalat att knäcka på tingsdörren också. För kvandervåningen, det finns Östersjöks urfolksting. CO, och så där det står D-reglerna. Och du ska infinna dig där, bara för ett ordbyte, för ett mänskligt kontakt. Va? Nej, det behöver jag väl inte göra. Men vi har ju andra saker att göra. Jo, det måste du göra, för du är tilltalad nu av urfolkstinget. Ja, jag vet inte vad det är för då. Ja. Nej, men det är klart, du har ju gått i en romersk rättsskola så här. Järnbesmutsat dig så att du inte ens vet att det är torsdagar och det är Tor och Odin som är gudar här. Ja, okej. Okay. Men jag vill inte tro någon sak. Men ändå har de skapat dig, du vet. Det är dina förfäders gudar som har skapat dig. Det är inte någon judisk Jehova som har skapat dig. Och ifall ni håller på att glömma det, så kommer det här att sluta väldigt illa. Det kommer inte att födas mer barn av det här urfolket. Har du lust att ringa upp mig om sådär en halvtimme? Ja, absolut. Jag måste inte ha kunnat. Okej, men vi hörs då. Och jag väntar på dig på andra våningen. Det är det Thomas står på dörren. Ha det så bra, hej. Så är det. Hej! Hej då! Är det Lisa som jobbar för Infometrix? Ja, precis. Och mitt namn är Lisa Lesman. Ja, hejsa. Hej för dig. Hej. Och det är så här att vi har skickat in rätt sent igår också ett juridiskt dokument. Okej. Okay. Är det någon som har sagt det? Nej. Det är vi kommer jobba i den här boken hela dagen idag. Det är så. Det kommer inte att göra. För det här är ett polisanmält ärende. Och det här utrustningen, vad är det här för någonting? Det är elmätare. Kan du visa mig då? Det är elmätare. Det är elektroniska komponenter som mäter din elförbrukning, och då får du fram det här på den här displayen, att så mycket har den lägenheten förbrukat den här månaden, och det är därför som man kan skicka ut den här elberäkningen till dig. Mm. Och vet du vad som finns med där förutom det? Vad? Kan du öppna den och visa vad som finns med? Det kan inte öppna, det får man inte göra. Det är garanti och så vidare på den. Så du har ingen... Här är en kyl. Det här är bevisligen ett dåligt vapen. Det är inget vapen. Som kan fjärrstyras. Du, de som sitter här idag, de är trådlösa också, så de kan fjärrstyras. Den här är inte det på något sätt. Så det är därför som vi byter ut dem också. För att få en säkrare användning för både er. Och för oss, och för alla. Okej. Okay. Ja. Så du menar, det finns redan en fjärrstyrd utrustning här? Ja, okay. Det finns det. Och hur ser den ut? Ungefär så? Den är lite större. Lite större? Ja, den är ungefär så mycket längre. Okej. Okay. Kanske så mycket. Har ni själva sett vad som finns där inne? Nej. Någonsin? Det är tillverkarna. Ser du? Och vem tillverkar det? Carlo Gavassi. Vilket land är det? Kolla i broschinen, Roman. Made in China. Okej, okay. Ni förstår min tanke. Men vi kommer, alltså vi måste göra det här idag. Nej, det kan ni inte göra. Jag kommer kolla på listan.
För det här är verkligen kinesisk, ja. Dolt vapensystem. Då får jag ringa min arbetskollega här och fråga vad vi ska göra istället. Men jag menar inte att ni kommer inte göra det. Men inte idag. Vi måste reda ut det här. Vi måste ta reda på vad som finns i de här apparaten. Ni förstår vad jag menar. Någon äntligen måste göra det. Ja. Och även i de där apparaten som finns där uppe som redan finns. Ja. Okej? Okay? Ja. Det är det det handlar om. Men jag måste ändå ringa min kollega. Ja, det är klart. Är du i Sverige också? Ja. Ja. Och det här är ju... Det här är frontlinjen. Det är frontlinjen. Det är våran med chefen, precis. Och de har ju fått dokumentationen. Så vad vi vill ju att de här blir öppnade, de här båda, allihopa, de här apparaten blir öppnade. Och vi kan se vad som finns där inne. För vi vill inte ha kinesisk utrustning här. Som han fjärrstyr. Och det finns bränder i Kalifornien som pågår nu. Som har utlöst sådana här apparater som kan fjärrstyrt explodera. Kan du tänka dig? Det är för jävligt. Och de har bränt ner jättestora områden där. I Kalifornien? Ja. Jag visste inte. Så vi har skickat, till Infometrix och till polisen har skickat också polisen. Det var ju vi skickade bara du vet klockan 5 på eftermiddag så de har precis öppnat dem bara. Så, vi ska köra mig om klockan 7 idag. Så vi ska göra det? Ja. Men då, då måste ni bara förstå läget. Jag ska bara upplysa er. För jag företräder Sveriges urfolksting. Ja. Och Sveriges urfolks konung Leif Edlingsson. Leif den första. Ja. Och ni nu kommer att arbeta här i så fall som soldater. Av kinesisk armé. Okej. För det är kinesisk utrustning. Ja. Och ni har anlitats av företag. Det var inga bostäder också. Har inga bostäder är ett företag som är börsnoterat. Precis. Som därmed är kontrollerad av Rothschild och Rockefeller. Ja. Som är utlänningar. Som har ockuperat oss. Mm. Skapat här ett dödsläge. Det är inget dödsläge här. Det är det. Det skulle inte jag säga. Det är det. Och det har kommit in ockupationsstyrkor här. Mm. Och de inkvarteras här väldigt skönt och bekvämt. Mm. Och urfolken dör ut. Det är inte krigsföring. Och ni är anlitade soldater. Mm. Bara så ni förstår själva hur vi kommer att betrakta er. Och vi kommer att hålla ting. Ja. Och jag vill ha era namn. Nej, det är inte... Så ni är hemliga, hemliga kinesiska soldater? Nej, absolut inte. Ja, ni. Du kan få se mitt ID06. Det är det enda du kan få se. ID06? Ja, det är ett bevis på att jag är elektriker också. Men du förstår att du är zombie nu. Du arbetar för Kina och du vet inte ens det.
Elektriker. Anders Andersson, eller vad var det? Anton. Anton, mitt barnbarn heter Anton. Det här är ju verkligen Felix. Och du är ju Vikingaättling och du kommer nu att installera vapen som kommer förstöra heliga jord. Har du missat det? Jag har ringt efter polisen. De kommer snart. Ja, bra. Okej. Då får de komma. Ja. Men det här är ett uppdrag. Det är ett fascistiskt företag som vi, de har skapat ett fängelse här. Mm. De installerar vad de vill. Ja. De har satt ut där också elektromagnetisk vapenföring på masten med mobilutrustningen. Mm. Och ni alla har det i era byxor. Och ni kommer inte ha barn nästa generation. Men du har också en sån. Ja, men jag stänger av det. Stänger du data och wifi alltid? Vi är inte ens uppdaterade att stänga av det. Men nu måste vi gå upp och jobba. Hej, kommer du till mig? Ja. Ja, men just in time måste jag säga. Ja, du får precis hem. Ja, precis som jag var klar med en annan, med ett annat arbetsuppdrag. Jaha. Det här var perfekt. Är det ni som jobbar för Infometrix? Ja, precis. Och mitt namn är Victor Esima. Ja, hejsan. Hej för dig. Hej. Och det är så här att vi har skickat in rätt sent igår också ett juridiskt dokument. Okej. Är det någon som har sagt det? Nej. Det är vi, alltså, vi kommer jobba i den här porten hela dagen idag. Det är så. Det kommer inte att göra. För det här är ett polisanmält ärende. Och det här utrustningen, vad är det här för någonting? Kan du visa? Det är elmätare. Kan du visa mig dem? Det är elmätare. Så här ser den ut. Ja, det här är väldigt intressant. Och vad är det som finns där inne? Det är elektroniska komponenter som mäter din elförbrukning och då får du fram det här på den här displayen. Att så mycket har den lägenheten förbrukat den här månaden. Och det är därför som de kan skicka ut den här elberäkningen till dig. Mm. Och vet du vad som finns mer där förutom det? Vad? Kan du öppna den och visa vad som finns inne? Vi kan inte öppna den. Det får vi inte göra. Det är garanti och så vidare på. Så du har ingen... Här har du en... Här är en broschyr. Det här är bevisligen ett dolt vapen. Det är inget vapen. Som kan fjärrstyras. Du, de som sitter här idag, de är trådlösa också, så de kan fjärrstyras. Den här är inte det, på något sätt. Så det är därför som vi byter ut dem också. För att få en säkrare användning. För både er och för oss och för alla. Okej, okay. Ja. Så du menar det finns redan en fjärrstyrd utrustning här? Ja, okay. Det finns det. Och hur ser den ut? Ungefär så? Den är lite större. Lite större? Ja, den är ungefär så mycket längre. Ja, okej. Okay. Och kanske så mycket. Har ni själva sett vad som finns där inne? Nej. Någonsin? Det är tillverkarna. Ser du? Och vem tillverkar det här? Carlo Gavassi. Vilket land är det? Kolla i broschinen, Oma. Made in China. Okej, ni förstår min tanke. Men vi kommer, alltså vi måste göra det här idag. Nej, det kan ni inte göra. Jag kommer kolla på listan. För det här är verkligen kinesiskt. Ja. Dolt vapensystem. Då får jag ringa min arbetskollega här och ja. Fråga vad vi ska göra istället. Men jag menar inte att ni kommer inte göra det. Men inte idag. Vi måste reda ut det här. Vi måste ta reda på vad som finns i de här apparaten. Ni förstår vad jag menar. Någon äntligen måste göra det.
Ja. Och även i de där apparaten som finns där uppe som redan finns. Ja. Okej? Okay? Ja. Det är det handlar om. Men jag måste ändå ringa min kollega. Ja, nu. Det är klart att du ja. Måste. Du oss, ja. Ja. Det här är ju det här är frontlinje. Det är frontlinje. Det är frontlinje. Hallå. Så det här är Infometrix. Så är det. Det är våran ansvar. Jag förstår. Bättre om du pratar med. Med chefen, precis. Precis. Och de har ju fått dokumentationen. Och så vad vi vill ju att de här blir öppnade. De här båda, allihopa, de här apparaten blir öppnade. Och vi kan se vad som finns där inne. För vi vill inte ha kinesisk utrustning här. Som han fjärrstyras. Och det finns bränder i Kalifornien som pågår nu. Som har utlösts av sådana här apparater som kan fjärrstyrt explodera. Kan du tänka dig? Det är för jävligt. Och de har bränt ner jättestora områden där. I Kalifornien? Ja. Så vi har skickat till Infometrix och till polisen har vi skickat också redan anmälan. Rätt sent igår. Och vad säger polisen? Det var ju, vi skickade bara, du vet, klockan 5 på eftermiddag. Så de har precis öppnat dem bara. Så, vi ska köra igång klockan 7 idag. Så ni ska göra det? Ja. Ja, men då måste ni bara förstå läget. Jag ska bara upplysa er. Ja. För jag företräder Sveriges urfolksting. Ja. Och Sveriges urfolks konung Leif Erlingsson. Leif den första. Ja. Och ni nu kommer att arbeta här i så fall som soldater. Ja. Av kinesisk armé. Okej. Okay. För det är kinesisk utrustning. Ja. Och ni har anlitats av företag. Det har ni inga bostäder också. Har ni inga bostäder är ett företag som är börsnoterat. Precis. Som därmed är kontrollerad av Rothschild och Rockefeller. Ja. Som är utlänningar. Som har ockuperat oss. Mm. Skapat här ett dödsläger. Det är inget dödsläge här. Det är det. Det skulle inte jag säga. Det är det. Och det har kommit in ockupationsstyrkor här. Mm. Och de inkvarteras här väldigt skönt och bekvämt. Mm. Och urfolken dör ut. Det är krigsföring. Och ni är anlitade soldater. Mm. Bara så ni förstår själva hur vi kommer betrakta er. Och vi kommer att hålla ting. Ja. Och jag vill ha era namn. Nej, det är inte. Så ni är hemliga alltså? Hemliga kinesiska soldater? Absolut inte. Ja, ni. Du kan få se mitt ID06. Det är det enda du kan få se. ID06? Ja, det är ett bevis på att jag är elektriker också. Men du förstår att du är zombie nu. Nej. Du arbetar för Kina och du vet inte ens det. Elektriker. Anders Andersson, eller vad var det? Anton. Anton, mitt barnbarn heter Anton. Det här är ju verkligen heligt. Och du är ju vikingaättling och du kommer nu att installera vapen som kommer förstöra heliga jordbro. Anton, vi kan ringa efter polisen för att hon är registrerad.
Har du det är jag, oss? Jag har ringt efter polisen. De kommer snart. Ja, bra. Okay. Men då får de komma. Ja. Men det här är ett uppdrag. Det är ett fascistiskt företag ja. Som vi, de har skapat ett fängelse här. Mm. De installerar vad de än vill. Ja. De har satt ut där också elektromagnetisk vapenföring på masten med mobilutrustningen. Mm. Och ni alla har det i era byxor. Och ni kommer inte ha barn nästa generation. Men ni du kommer också en sån. Ja, men jag stänger av det. Stänger du data och wifi alltid? Du är inte ens uppdaterad att stänga av det. Men nu måste vi gå på jobb. Godmorgon. Hej, kommer ni till mig? Ja, precis. Ja, men just in time måste jag säga. Ja, du kom precis hem. Ja, precis som jag var klar med ett annat arbetsuppdrag. Jaha. Det här var perfekt. Fortsätta jobba. Kalla ja. Polis och så. Så ni är klara då tackar jag för det. Ja, tack så. Stort tack. Ja, där är de. De med grena. Precis. Och det här är den gamla, va? Det här är den nya. Den nya. Och var är den där som är större, som är gammal? Det här är den gamla. Det är de ni ska ta av. Precis. Och de är lite större, va? Sa han. De där är större. De och, gamla. Och de här är mindre. Och varför är de större, tror du? Utvecklingen går framåt. Ja, det är dels för att den inte behöver en 6 kvadrat nolla. En och en halv kvadrat. En mindre kabel. Mm-hmm. Har du någonsin sett den öppen? Den här? Mm. Nej, jag har inte sett den där öppen heller. Om jag ska vara ärlig. Ja, det är det som är problemet. Och det är kinesiska grejer, eller hur? Så det är bara kineserna som vet vad vi har i våra hus. Jag tror att företaget som äger dem också vet. Jag tänkte, jag och vem är det som äger dem? Infometric. Jaha. Jag tänkte stänga av strömmen till lägenheten. Ja. Det är bara att köra. Ja, men det här är... Jag måste... Var är den där killen Anton Andersson? Är han där uppe eller? Anton är på plan 6. Ja. För vad jag förstår så har han ingen respekt för urfolkstingets beslut i det här ärendet. Men nu när jag ser grejerna så ser du den där som är mindre, lite mer pålitlig som den som är större. Men de är alla fjärrstyrda, det är det som är problemet. Ja, livet är fjärrstyrt. Men det var inte så. Förr kunde bara våra förfäders gudar bestämma över oss, men nu är det de här jävlarna. Då har de styrt fel, vad de som bestämde. Nej, de bestämmer inte, för det kom ju satans folk och tog över här. Mördade våra förfäder. 3/4 mördades. 1361 var stora fighten på Gotland, om du vet. Men 1361, då var inte jag ens mina förfäder redan. Jo då, det var de faktiskt. Annars skulle det inte funnits här. Nej, någon fanns ju. Men man kan inte titta så långt tillbaka. Ja, det måste man. Det är 40 generationer av järnbesmutsning. Men tänk om livet har stått still. Det är inte så jävla kul det här. Det skulle inte stått still. Men vi skulle haft vår egen ordning. Nu har vi slavordning. Rutsordning. Rutskult. Så har ni alla hjälp från Infometrix, eller? Nej, vi är från Haningbostad. Ja, ni hjälper dem att skydda dem från mig, eller hur? Nej. Vi kallades det som en styrka. Jag tror bara att du skulle lita på att jag stod där helt ensam. Ja, det skulle vara lite läskigt, särskilt på min våning, eller? Men i varje fall, här är urfolkstinget och här är urfolksdomstolens beslut. Så vi kommer att gå vidare med det här ärendet.
Och vi ska försöka få sådana där som är inte fjärrstyrda här. För i Kalifornien pågår nu bränder. Mm. Och de är... De här sakerna kan explodera, säger de, i Kalifornien. Kalifornien är långt där. Det är samma kinesiska grejer. Och Kina tar över Kalifornien, ska ni veta. Och det här är inte vansinne, det är fakta. Det är fakta. De bränner ner hela Kalifornien för att de har ett hemligt avtal med Trump. Och det är klart att de kan göra det. De har alla valtillverkningen, hela valtillverkningen nu. Det är helt beroende av dem. Och ifall det är något som kinesiska maffian inte vill, så sätter de igång de här små grejerna alltså. De kan explodera. Precis som de här små drones, robotarna som kan komma och flyga på varsins huvud numera. Och skjuta in en liten sprängmedel. Har ni sett det? Nej, då är det nog kört om man upplevt det, tror jag. Nej, precis. Men det är helt fakta. Alltså, de har den utrustningen nu. Ja. Och den är ansiktsigenkänningsfaktor också. Ja, vi hoppas att de fan är med i tolv. Nej, men vi tänker inte hoppas. Vi har utfolksting och vi kommer stoppa det här jävelskapet. Och vi kommer att ta beslut. Vi har tagit beslut och vi har pålitlig urfolkskonung. Och han är verifierad, validerad. Och vi har våra urfolkspengar och urfolksting. Men och nu förhandlar vi med... Vad heter det? Regeringsförvaltningen eller någonting. Vad heter det? Förvaltningschef av regeringskansliet, som dock är också utländskt bolag, regeringskansliet. Det är ett stort koncern som är registrerat i romerska Duns & Bradstreet-registret. Mm. Och de här chipperna som ni har i fickorna, de här vita korten. Ha? Chipiserade, va? Det är inte pengar. Det är inga pengar. Glöm det. Det är en superdator som styr allt vad vi gör. Och de kan stänga av dem vilken stund som helst. Och korten inte funkar, så har ni inte ens bankkontor. Det här är vapensystem, precis som det här. Och ni börjar inse. Och ni jobbar för ett fascistiskt bolag som hjälper att... Det här är fängelse. Bankfängelse vi bor i. Och vi har inga pengar. Det är digitala chipsystem. Och, men var ska man annars bo? Ja, först och främst, vi måste ta tillbaka våra fastigheter. Det är det vi håller på med maffian. Men de ger sig inte. De kan inte ens... Ja, ni går så mycket imorgon. Imorgon? Ja, men det är inte rätt mycket, då, men nej då, jag lyssnar. Han är ledig då. Det slutar 12 då, alltså. Ja. Skönt. Ja. Skönt lite här liksom. Ja, det är det där, ju. Ja. Ja, det har ingen bussar, det har fethållis inte alls. Jag minns att 20 grader inne. Men ändå så jobbar ni för mycket. Men vi jobbar över vissa andra dagar. Ja, det kommer väl. Jag ska gå in på appen och titta. Torsdagen jobbar vi längre också. Vi jobbar 7-8 dagar. Så det är inte färre timmar alltså? Nej. Jag ringer och frågar. Ja, så ifall vi skulle haft en stant, då skulle ingen behövt jobba mer än ett par dagar i veckan. Okej. Och det är klart, för då skulle ni inte stulit allt vi jobbat fram. Vi har ju inte skatteverket, det är också ut. Jag ringer på att det inte är något fel grej. Absolut, det är inget på en gång. Institut. Absolut, självklart. Som är ockuperad av Rothschild. Bra, vad säger du? Hej då. Skatteverket och centralbanken ägs av Rothschild. Okej. Så illa är det. Och vi jobbar med att stoppa det här jävelskapet. Så vi hoppas att ni kan förstå att det är väldigt viktigt att vi gör. Så vi kan återta makten här.
Sos. Hallå, jag är inte helt klar. Men varför är den ena mindre än de andra? Är det någon slags annan funktion, eller? Nej, det är bara för att den gamla behövde en fenledare. Den här. Jag använder ju fortfarande samma, men den behöver inte vara så stor. Är den här för mig, eller? Det här är din. Nu har du ju lägenheten. Okej. Okay. Och ska du byta de här nu? Ja, precis. Okej, okay, okej. Okay, då förstår jag. Det är inget problem. Ja. Ja, men jag bara ville veta era namn som jag har behedrat med min närvaro. Behedrat? Robban på Hången Bostäder kan jag säga. Okej. Okay. Ja. Eddie på Mälarel. Är det du som är Eddie som jag pratat med? Ja. Hej på dig Eddie, det var jättetrevligt. Jag var tvungen att komma och jobba här liksom. De vill inte vara ensam då. Ja, vet du vad? Det känns bäst att du tar hand om det här, ja. Faktiskt. Jag är proffsen så. Men också, du känns inte att du är någon kines som har kommit att spränga upp mig. Ser du inte en kines? Men utrustningen är kinesisk. Så även om det är urfolk som sätter in det, så har de fjärrstyrning. Och ni har ingen aning vad som finns i de här små grejerna. De kan... Jag har inte undrat heller. Nej, precis. Och ni är biorobotar. Ni är typ zombies redan. Ni har ingen info och ni undrar inte ens över det. Nej. Det är förskräckligt farligt. Ja. Och vi har faktiskt en järn... Tvättningsprogram för er också, som inte så jävligt smutsade längre. Är gärna på där inne nu? Ja, det är bara så. Nu kan du gå in igen, nu har vi hört din kurs. Så, tack så mycket. Jag ska ge dig ett visitkort med... vad heter du då? Micke. Micke, ja. Här är vårt visitkort och här är... webbsidan till kärleksordningen. Okay. Där ni kan lära er att försvara ert folk. Och absolut. Alla jag, människor. Jag tackar för informationen. Jag stoppar ett långt. Ja. Tack så mycket. Kärlek till alla. Ja, detsamma. Men jag kommer ge dokumentet till... Jag ska ge det här dokumentet till Anton alltså. Ja, men Anton har lite kärlek. Ja, precis. Och jag kommer nu kalla på polisen också, för vi måste ju registrera det här vapenföringsinsättningen hos polisärendet. Och vi har skickat det redan till polisen, men det måste ske, för det sker en aktion här som har inte godkänts av de som bor här heller. Det är ju faktiskt så. Alla som bor här har inte fått veta vad som finns här i de där dossarna. Ni vet, det är fjärrstyrd vapenutrustning, säger jag till er. Och ni har ingen aning om det inte är det. Det är kinesiska lådor som ni har inte kollat vad som finns i. I varje fall ni förstår. Men du, Mackan, nu måste jag lägga på här för det kom en privatperson här. Ja, ja, vi hörs. Ja, absolut. Bra. Hej. Ja. Hej på dig igen. Hejsan. Anton, jag älskar ditt namn. Ja. Min mor. Nej, min farfar hette Anton. Ja. Min farfar heter Anton och mitt barnbarn heter Anton. Ja. Så, den helige Anton Andersson. Ja. Du anförtros här ett dokument till infometric.se. Ja. För det är det du jobbar för dem, eller hur? Ja, det gör vi. Ja. Så det blir ett rättsligt
förfarande helt enkelt. Så vi får utreda det här ordentligt. Ja, absolut. Vi har bara hållit jobb nu. Jag vet, men ni vet inte vad ni installerar och det är helt fel. Elmätare. Det tror du, men du vet inte. Du har aldrig sett vad som finns i dem. Men det är en elmätare. Jag vet hur det ser ut. Du har aldrig sett vad som finns i det. Och ändå så är det en fjärrstyrd elektromagnetisk utrustning som skapar elektromagnetiskt fält för de som bor här. Så den är ju också hälsovårdlig. Ja. Får jag se om du spelar in på din telefon förresten? Så vi har faktiskt... varsågod. Spelar du in? Ja, men varsågod. Kan du öppna upp din telefon eller så? Varsågod. Jag vill inte öppna upp din telefon. Men du ser ju. Tryck på knappen. Så så som sagt, du håller på att installera en hälsovårdlig utrustning som är elektromagnetisk vapen. Ja. Och kan du ta emot den där pappret så? Ska jag ta emot den? Ja, så... Jag lägger den här så länge. Nej, du måste ta den i handen. Varför? Därför att det är mänskligt, rättsligt, kultur i civiliserade. Men vad är det för någonting det här? Det här är... Är det ett avtal eller vad är det för? Det här är ett rättsligt information till Sveriges polischef Anders Thornberg. Ja. Till Haningepolisen, chefen Daniel Edlund. Ja. Sen är det till Dennis Edlund som är Eklund som är er chef, eller hur? Stämmer det? Jag vet inte. Du vet inte ens din chef, ja. Jo, det är de, för vi är inhyrda här. Ni är inhyrda? Mm. För ett annat bolag, ja. Ja. Vad heter det bolaget? Det står på mina byxor. På dina byxor? På din jacka också, ja. Multi-el. MP3 av AB, ja. Så. Multi-el, MP3 av AB. Men i varje fall, det är Dennis Eklund som har hyrt mig med. Han ansvarar för det. Yes. Så är det. Så det gäller. Och sen är det Henrik Svedberg från Haninge Bostäder som är fastighetsansvarig. Och Anders Gillberg som är vd. Tjena! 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 Står du och överraskar på honom också? Ja, jag måste ju rädda människor. Från slaveriet. Nu snickar snickarna kvar hos dig också. Ja, det är de. De gick upp nu. Jag har tackat dem redan. För det fina arbetet de har gjort. Och sen är det förvaltningschef Magnus Gillestad och Haninge kommun AB som är också utländsk taxibolag faktiskt. Jaha. Den är registrerad av Dun & Bradstreet. Okej. Okay. Och Börs... Så det är en stor jävla maffia som har satt sig på vår folk. Men i varje fall, politikerna har vi avfredat, det kan ni veta. Men vi jobbar med administrationen, ockupationsadministrationen, för det här är ockupationsläget. Ja, och förvaltningschef Mikael Granholm. Ja, just det. På bolaget Regeringskansliet, som är också Dun & Bradstreet bolag. Så, nu kan vi åka. Ja. Ska möta sommaren, ska hämta julgrott och lite. Är det lugnt, Anton? Ja, det är inga problem. Bra. Men vi kallar polisen. Jag står och lyssnar. Ja, ring polis och skicka dem till mig. Vad var ditt namn? Micke. Micke var detta namn. Det ska jag inte tala om. Alltså, det känns... Nej, jag skäms inte för mitt efternamn. Det kan jag lova. Nej, men för vad du gör, alltså. Ja, men vad gör du? Så du är inte en rättslig person? Nej.
Ja, Mikael heter jag. Så vi bara slav Micke. Ja. I företaget Haninge Bostäder AB som börsnoterad på Exa Brottskill. Absolut. Och äger det här slavsystemet. Ja. Absolut. Vakna människor. Ja. Trevlig helg nu då. Trevlig helg. Ja, hej då. Anton, ska du ta det här nu? Men måste jag ta det i handen? Ja, och helst utan handskar. Så blir du mer mänsklig typ. Är jag mer mänsklig då? Ja, du måste vara människa istället för zombie. Idag. Nej, det är inte det. Jo. Men du kan inte... Det gör mitt jobb. Nej. Jo, det här är ett yrke som jag har. Elektriker. Du är biorobot just nu. Du förstår inte ens vad du gör. Så man kan se... Du har ingen aning om sammanhanget av vad du gör. Jo. Nej. Du vet inte ens vad du installerar. Du har aldrig sett vad som finns inom dig. Och vem som kan trycka på fjärrstyrningsknappen, det vet du inte heller. Men är du rädd för den här elmätaren? Jag är inte rädd för något. Annars skulle du inte stått här, va? Ja. Men... Jag tänker skapa ordning. Och det här handlar inte om mig. Det handlar om att befria hela världen från de här farliga teknikerna. Som faktiskt styrs av en centraldator. Ja. Centraldator som inte ens människa kan styra de här grejerna och avfärda. Ja, fyra menar jag. Ja. Och det heter... Singularity. Kan du engelska? Ja. Kan du? Singularity. Singularity det är någon slags enhetlighet. Där alla digitala datasystem globalt har kopplats tillsammans. Har uppnåtts redan 2016. Ja. Nästa hoppet då. Tobi, det där. Varsågod, så, Anton. Tack. Vänligen överge till Dennis. Ska jag via Dennis? Ja, Dennis på Informatics. Dennis Eklund. Ja. Jag anförtror dig det. Och säg till honom att han ska ringa mig. Ja, han ringer dig. Ja, han ska ringa Bitta Rekuma. Jag ska ge dig visitkortet också. Här är visitkortet. Kan du göra det? Jag lägger den in där, ja. Så vi måste få såna där, vad heter de där som är manuella system, innan de hade fjärrstyrda. Du vet. Men digitala. Det fanns ju fjärrstyrda elmätare. Innan de satte in fjärrstyrda elmätare. Vad fanns då? Men det kommer nyare och nyare alltså versioner hela tiden. Mm. Då måste man hänga med här i samhället. Nej, det finns inget samhälle här längre. Det här är inte samhälle. Det finns inga... Typ, vi kan inte påverka det här. Det här är Rothschilds plan. Hur de ska eliminera 90% människor. Varför tycker du så? Jag tycker inte, jag vet. Jag har studerat, jag är systemvetare. Ja, det är det. Ja, precis. Jag har kollat. De äger ju vår centralbank här. De äger alla kommersiella banker här. Det här är ett slavläger där du jobbar, i slavlägret. Och du har i dina fickor det här tekniska utrustning som gör dig ofertil. Mm. Så det kommer inte finnas några barn nästan, generationen är borta. Det är väldigt smart uttänkt. Ja. Det är bara de som är typ deras folk som vet att man ska inte bära det på sig och sådär. Ja. Och inte ha det i hemmet och så. Men... Så vi jobbar ju för dig också, så att du ska inte behöva slava på deras slavläge. Egentligen en sån ung man. Jag jobbar för ett slavläge. Nej, jag jobbar ju i egen kraft. Jag får inte min lön från Rothschild. Så. Vad är din lön då? Jag får socialbidrag helt enkelt. Ja. Men vi skickar in våra urfolkspengar. Till dem och begär att de ska använda dem. Men de vägrar. Ja.
Så det är typ, de som äger marken här, urfolket, ignoreras totalt. Ja. Och de har ockuperat, det är krigsläge, det är ockupationsläge, så är det. Ja. Men i varje fall så finns vi nu som försöker rädda alla. För du borde ju inte jobbat med det här. Det här är jättefarligt jobb. Det är strålning hela tiden. Men jag gillar det här jobbet. Du gillar, men då är du ju sinnessjuk. Du ska ju, du är ung. Men jag är utbildad som elektriker. Men du ska inte behöva jobba i ditt ålder när du har den bästa fertilitetssädet. Den har inte förstörts under livets långa gång, du vet. Mm. Med gifter och strålning. Då borde du skapa barn. Härliga barn. Men det ska jag göra sen. Nej, men då är du ofertil redan av det här jobbet. Jaha. Det kommer du inte kunna. Ja. För det här strålar ju hela tiden. Det du jobbar med el är jättestrålmiljö. Det är ju väldigt, vad heter det, elsmog va, och allt sånt där. Det är ett roligt jobb. Det är inte enformigt, om man säger så. Ja, ja, men det är ju beroendeframkallande. Som all härlig jobb, härliga saker som vi kan, de blir beroendeframkallande. Absolut. Men vi kommer ju se till att sådana här jobb utförs bara av äldre människor. Ja. Som behöver inte skapa barn. Mm. Så är det. Hur länge har du jobbat med det här? Snart 2 år. Så det är nog kört redan. Du vet, kokta kycklingar lägger inte ägg. Nej, det är sant. Åh, det är hemskt. Men jag tror att jag kallar polisen nu. Men jag behöver helt enkelt det registrerat att vi har försökt stoppa er. Och ifall polisen vägrar att stoppa det här vapenetableringen, då kommer vi ju helt enkelt anmäla polisen till vår urfolksting, förstår du? Mm. Så funkar det. För de har avtal med, polisen har avtal med Haninge kommun, AB. Det är typ korporativa avtal de har, vilket är fascism alltså. Så ska det inte vara. De ska ha avtal med urfolksföreningar. Ja. Både Haninge socken och 112 är det. Jag har fått ett papper här. Oj, jag tänkte, jag lämnade en. Jag gjorde bara 2 stycken på... Ja, okej. På plan 2. Jag behöver... Men har du lämnat den där inne? Till Haninge Jordbro. Det är ett gäng av människor som arbetar för oidentifierad källa av kinesisk utrustning. De sätter in kinesisk utrustning i ett hyreshus. Och jag identifierar den som vapenutrustning som kan närstyra och explodera. Okej, vapen utrustning. Vi jobbar med det, så vi inte identifierar. Nej, men utrustning. Jag visar mig inom 6 år. Ja, hej, hej. Jag behöver en polisbil till Södra Jordbro, 25. Du måste skarva alla människor. Jag hade ingen kom. Det är en grupp, organiserad brottslighetsgrupp, som sätter upp fjärrstyrda spränginstrument. Ja. Jag vet inte vad de vill göra, men det är sådana instrument som ska inte finnas i våra bostäder. Det spelar ingen roll. Det är många människor som... Vad menar du? Ska vi sprängas ifall vi inte äger det?
Jag väntar på polisbil här. Ser du, ifall Rothschild har köpt upp våra fastigheter, då får vi sprängas här. Så du vet ingenting, du är biorobot helt enkelt. Åh, ser du? Ja, så här jobbar hon. Det här är ju en krigskonspiration. Jag vet inte vad Kina skulle vinna på att attackera Sverige, vi är ju neutrala. Vad naiv du är. Ja. Det finns ingen svensk stat här. Det har bolagiserats och stulits från folket. Och i Kalifornien bränner de upp hela Kalifornien. För Kina har fått ett hemligt avtal. Kina äger Kalifornien i USA nu. Skogsbränder. Ja, och de bränner ner det. Med hjälp av sådana här som sprängs upp. Ja, jag vet inte vad jag säger. Jag tror inte. Men du måste kolla det. Ja, men jag vet inte vad jag ska söka upp det. Alltså. Här finns det länkar alltså. Ja, har du? Nej, jag fick ingen papper. Jag kan inte ge det så. Men du kan fotografera hela det här. Jag ska kolla lite. Om vi lämnar den till Dennis. Dämpa jag glömt. Jag kan ta bristen. Det blir för jävligt. Mm. Och så ska du göra så du zoomar in först. Ja. Jag vet inte vad det är. Det är 5 grader. Och tryck i mitten så du zoomar in. Jag ska visa dig var du hittar länkarna, alltså... Här är länkarna till de här videos där de här människorna i Kalifornien berättar just att den här sprängs ut i deras hus. Sen finns ett annat instrument som är kylskåp. I kylskåpet finns det någon slags generator som kan också fjärrexplodera. Allt kan ju explodera. Mobilladdare. Och kylskåpet är värst vad jag förstår. Där kan de lägga in rätt mycket pengar. Men sen finns det också det här med... De här masterna. Masterna. Vi har en stor mast här ute, du vet. Radiomast, tänker du på. Eller? Ja, det är ju mobilnätets generatorer som står där. 4G. Och det är ju känt militärutrustning. Och om du kollar så finns det jättestora elkablar under det. Ja, det måste ju ha kablar. Ja, men de kan justera upp det. Så det skulle verkligen koka runt omkring. Ja, vi kan ju göra så att de här kablarna blir mer förmodligt. Alltså, det är bara att sätta in en för stor säkring och sen dra på allt i lägenheten. Nej, inte kablarna, men den här utrustningen, den här generatorn kommer att stråla mycket större frekvenser. Och... Det blir till ett mikrovågsvapen. Inte det här, jag vet inte vad det här är för vapen. Men generator som är mobil. Ja, du får ju strålning när du pratar i telefoner också. Dessutom det, precis. Mm. Och du har ju... Barn. Det är förskräckligt, det kommer inte finnas. Och de vaccinerar barnen. Alla barn vaccineras i skolan med steriliseringsvacciner. Det är bra med vaccin, tycker jag. Steriliseringsvacciner. Det har dolda ingredienser som också tillverkas i Kina. Men alltså, jag menar, ifall det var sant, vilket du tror att det inte är, så det är ju över befolket på jorden. Ja, det har de berättat till dig i skolan också. Så det är förskräckligt vad de lär i skolan.
Men man kan inte ens gå i stan utan att man klockar emot. Men det som är helt uppenbart är modemerna, wifi-modemerna i klassrummet. I Haninge, de har ett wifi-modem i varje klassrum. Mm. Förstår du? Ja, men annars hade vi inte haft internet. Internet är bra. Bullshit. Du kan ju ha internet med optisk sladd. Ja, men fiber i skadet för ögonen. Vad sa du? Fiber, det kan ju bli blind då, ifall du tittar in igen. Ifall fibern går sönder. Nej, men barnen kommer inte bli blinda av att de har fiber internet. Jo, ifall de tuggar sönder kabel eller något. Nej, det kommer de inte göra. Jag vet aldrig vad barnen tycker jag. Men är den då, vi borde haft skolor där det inte finns det här skiten, men det är påtvingat. Äldre mannen? Kan inte du gå ner? Ja, det är så att här på Södra Ljudbovägen 25 så sätts in ett sprängsystem. Så vi behöver en polisbil hit. Det är organiserad brottslighet som har kommit in på Södra Jordbrovägen 25. Hon sa att vi kunde inte få hjälp därför att huset är... Jo, men därför att vi behöver hjälp. Det är organiserad brottslighet som sätter upp sprängämnen här. Och jag hade någon helt enkelt brottslig polis som jag pratade om. Jag fick inte ens namn på den här människan som svarade så. Vad heter den människan? Hallå? Helt otroligt, de bara lägger på. Hej. Hej. Vad heter du? Jag heter Mats. Mats. Vad är det som har inträffat? Det har inträffat två saker. Det ena är att vi har en organiserad brottslighet här på Södra Jordbrovägen 25 som sätter upp sprängämnen. Okej. Och det andra är att när jag försökte få kontakt med polisen nu, så hos er finns det några människor som inte ens säger sitt namn och bara slänger på luren. Okej. Utan att och vägrar att skicka polishjälp. Vad sa du? Är det några sprängämnen där just nu? Där
den är, liksom som du ser? De håller på och installerar dem. Okej, okay, vilken kommun är du i? Haninge. Jag kopplar till polisen, alltså håll kvar och snäll. Ja, hej. Hej. Vad sa du, 32? Polisen 32, sa jag. Polisen, vadå? Jag sa så här, polisen är mellan dag 112. 112, aha, okej. Okay. Men i varje fall, jag behöver veta vad du heter. Varför vill du veta vad jag heter? För att veta att det här är ett mänskligt samhällspolis. Eller... Vad heter du? Jag heter Rickard. Rickard. För jag har försökt nå Haninge polisen nu. Det här är tredje gången jag försöker få kontakt med er. Är du från Haninge polisen? Ja, vi svarar från Haninge också. Det skulle man kunna säga. Men du är var? Jag sitter på Kungsholmen. Okej, okay, du sitter på Kungsholmen. Men i varje fall, det är så att här i Haninge, i Jordbro, på Södra Jordbro 25, så är det några människor från företaget infometric.se som installerar utrustning som de vet inte ens vad som finns i den, som vi som vetenskapliga kompetenser hade identifierat som potentiell... Jag menar att jag har kompetens i det här. Jag har jobbat med sådana utrustningar i 10 år nu. Och det, jag identifierar det som fjärrstyrd sprängladdning. Ja, fjärrstyrd sprängladdning. Ja. Och jag behöver ett polisärende på det här. I trappuppgången vid mitt hem. Vem skulle vilja lägga den där? Det är kinesisk utrustning och de här killarna som installerar den vet inte vad som finns i den. De säger det själva öppet. Och om du kollar vad som finns, vad som händer nu i Kalifornien. Vad händer i Kalifornien? De har bränt ner halva Kalifornien. Med kinesisk utrustning. De använder fjärrstyrd kinesisk utrustning. Ja. Ja, men du, jag gör det här. Jag gör rotering. Jag behöver ett polisärende på det här och vi har skickat in till polischefen också e-post. Men du vet hur de är. Det är en maffia som alla har köpt av kineserna med sina visakort och sådär. Så jag behöver ett... Ja. Nej. Så får ni inte behandla människor. Vi ska återinföra ett levande, pålitligt samhälle. Och då var och en av oss måste ta ansvar. Men i det levande samhället så finns det en ordning och struktur. Och där kliver polisen i. Och då måste det bli ordning på saker och ting. Ja. Därför säger jag som att nej. Vill jag bli emellan och göra det? Vill du inte göra det? Nej. Gör det. Men... Ja. Vad sa du? Ja, jag vill göra en polisanmälan. Då väntar du kvar i telefon. Tack, Rickard.
hallå, ja. Ja. Hej. Hej. Jag kan hjälpa dig. Vad hade du för problem? Är det Rickard? Nej, jag heter Fredrik. Är det Fredrik? Ja. Okej. Okay. Det är så här att vi har idag en grupp arbetare från infometric.se som har installerat utrustning vid min lägenhet och andra i trappuppgången. Trots att vi har försökt stoppa dem, för det här är fjärrstyrt vapensystem. Och de vet inte ens själva vad de installerar, det är kinesiska produkter. Och de har aldrig sett... Jag vet att det är ett sånt här fjärrstyrt vapensystem, tänker jag. Jag har jobbat med det här i 10 år. Jag har International Foundation on Research on Radiation Risk. Du kan anteckna ifrrr.org. Men i det här fallet så kan du ju också känna till att i Kalifornien pågår stora bränder. Och det är inga skogsbränder. Det här är vapensystem. Och det är teknisk utrustning som smart vapenföring genom de här under cover av elmätare kan fjärrstyras som vapen. Precis som också de här mobilstrålningsgeneratorerna på masterna. De kan också höjas i frekvenserna och bli vapen genom fjärrstyrning. Och det här är elektromagnetisk strålningskrigsföring som kommer efter kärnvapenkriget. Och det här har installerats väldigt smart. Människor har vant sig vid det och ser inte faran. Och vi har redan skickat in nu till polischefen e-post. Och, men jag behöver polisärende nummer nu. Jag behöver en polisärende på att de har installerat det vid mitt bostad. Utan att tillfråga mig någonting om och så vidare. Det här är vad anmälan av sådana system används. Men jag gör anmälan att det har installerats vid mitt hem nu. Det är sådana där små plastlådor, 10 gånger 8 cm gånger 8 ungefär. Den nya varianten, de bytte, uppenbarligen hade redan funnits på plats redan ett tag. Men i samband med att de gjorde bränder förra sommaren och de har installerat också ACE-CAT och Louise HARP-antenn vapen vid Kiruna och i Skåne. Så det här är komplex elektromagnetisk vapenföringssystem. Som hör också med 4G och allt. Det... Den skedde nu. De är här i trappuppgången och jag har försökt att få polisen komma hit och få dem ut härifrån. Men när jag ringde polisen första gången så frågade hon bara... Vem äger fastigheten? Precis, och fastighetsägaren är ju korrupt korporation som själva vet inte vad de installerar. De bara gör det som är billigare för dem och roligare. Och de vill ju hänga med i tekniksvängarna och vara så coola, du vet. Ja. Så är det. Infometric.se och Haninge Bostäder AB. Ja, det då kallar det modern utrustning. Men de känner inte till att det är ett vapensystem.
Och i god tro så etableras överallt ett riktigt tredje världskrig. Just nu är det Södra Jordbrovägen 25. Ja, och vi har urfolksting här. Och vi har gett dem dokument som säger att vårt urfolksting har beslutat att de får inte göra det. Men de blankt struntar i det. Vad du för personnummer? 66-04-09-03-62. Det här måste verkligen finnas en ordentlig ärende, Richard. Jag anförtror dig med hela faktiskt världens liv. För det här är ett hemligt vapenföringsetablering. Och till sommaren planeras det bränder. Och de kommer utföra dem med ACE-CAT och LOIS vapensystem. Känner du till dem? Nej, det gör jag inte. Kan du anteckna det? Jag kommer bokstavera. Jag kommer bokstavera nu. Om det är någonting som kommer att ske framöver, då får man ju återkomma då. Nej. De här systemen ska inte kontrolleras av USA, så som det är nu. Och de finns här i Sverige. Och bokstavera nu. Jag bokstaverar. ACE-CAT, det är E-I-S... C. Det har inte någon. Jo, det har det. För det här fjärrstyrda systemet hör ihop med det. Men det är ju ingenting som de har insett i din trapp. Det är ju någonting annat du beskriver här. Så att... Jo, men det är bevis på att det är ett vapensystem. Då får man ju ta det i en eventuella utredning då att det är ett vapensystem. Och hur fort kan du anordna den här utredningen? Och vad heter den utredaren? Det vet man inte innan det är. Det är ju inte skrivet än. Det är ju det som du vet ska upprätta. Och då får man ju sedan vänta och se om det kan vara en vård. Ser du? Och då försvinner. Jag har ingen kontakt ens att kolla om det här ärendet kommer starta. Kommer jag få ärendenummer från dig nu? Ja, du ska få det. För det här handlar inte om mig, va? Det handlar om hela folket. Ja, det här är ett vapensystem. Det är verkligen tredje världskrigets dolda vapensystem. Som redan fungerar i Kalifornien. Den är beskrivelsen du säger, det här företaget som där jobbar, det är ett bolag som håller på och jobbar i fastigheten. Och att de sätter upp fjärrstyrda vapen i fastigheten. Ja, men det är så det är upplagt. De vet inte ens vad de gör. Ingen av dem vet vad de sätter upp. Det är ju hela tiden så det kompartmentalisering heter det. Men de bara struntar i det. Det är billigare för dem. De bara gör. De bara säger att de behöver inte bry sig om urfolks mening. De har ju påtvingat oss romersk lagstiftning. Ja, vet du att juristerna följer romersk jurisdiktion? Ja, det är romerska påvens lagar som vi måste följa utan att vi tillfrågats. De har tagit all vår mark från oss och satt in oss i bostäder. Och nu sätter de upp all det här. Men det är inte det vi pratar om. Men att de vägrade hjälpa mig bara för att fastigheten ägs av en korporation i Haninge. Polis, två kvinnor, slängde luren på mig bara. Utan att säga sitt namn. Det här är ju så brottslig verksamhet att det är inte sant. Själva polisen också. Svårt att rädda människor när de är lite zombies.
gudarna gav Rickard till oss. Tack och lov. Och jag får det, och vad är ärendenumret? 5000. Bindestreck K. 147. 48. 59. Bindestreck 18. Ja. Vill du prata med dem? Jag kan prata med alla killarna. Ja. Och jag kan inte få ditt efternamn. Nej. Eller något nummer har du inte heller. Okej. Okay. Kan du prata med polisen? Jag har fått en människa som vill prata med dig. Ja. Hejsan. Yes. Ja, precis. Vi jobbar i uppdrag av Informatic och Haninge bostäder. Och vi gör inhyr då till Mälarel som håller på att byta den här elmätaren. Ja, och det är ju Informatic som har sagt till oss att vi ska byta alla elmätare. Ja, precis. Nej. Ja, absolut. Ha en jättebra dag. Ja, tack. Ja, så är det. Ja, då vet vi det. Jag ville bara säga, ge till dig två webbadresser. Den ena är mss.lege.net. mss.lege.net. Det är monarkinstaten Sverige. Och den andra adressen är loveorder.info. loveorder.info. Och det är vår urfolksordning som vi har återetablerat. Och urfolkskung Leif Edingsson, Leif den första, finns på första webbsidan. Och vi har urfolksjurisdiktion som är inte romersk rätt. Så vi har våra egna ting och vi kommer att kalla till urfolkstinget. Både det här företaget och även polisen. Vi kommer utreda varför de två tjejerna slängde på luren när jag ringde. Ja? Jag lägger min tid och sånt. Nej. Jag bara berättar till dig. För det här är nytt och folk vet inte att vi har återetablerat urfolksordning. Och det är väldigt viktigt för det är en väldigt viktig grej. För människor måste kunna leva enligt sina förfäders ordning istället för kannibal romerska lagarna. Ja, men om ni håller oss till det här som hände i din trappa här, det är vad man kan hålla sig till. Alla andra teorier och så kan vi lämna allt i kommunen. Jo, men vi kommer ha vår egen domstol och ni kommer kunna, polisen måste komma och bidra till urfolks rätt och inte strunta det och gå bara till romerska domstolar. Det är det jag menar, förstår du? Det är en väldigt stor grej. Nej, jag ser inte det som är relevant för den här uppgiften om det blir. Jo, för vi genom urfolksdomstolar kan och lägger beslut som ni måste verkställa som polis. Som arbetar också för urfolket och inte bara för romerska Vatikanbolag. Så är det. Men tack så jättemycket, Rickard, att du kunde förstå mig. Och ha en underbar dag. Ha det så bra.